Tjena allihopa, Ola tillbaka med en ny video och idag har jag väldigt glada och tråkiga nyheter. Det är nämligen som så här att varje dag nu hela denna veckan, vilket jag kommer att göra hädanefter från och med nu. Men det var som så här att episod 2 av karriärläget här på UFC skulle egentligen kommit upp i förrgår, i onsdags. Men det var det som så här att jag har länge velat ha en ny dator, köpa en ny dator, alltså PC. För jag har alltid kört på Mac innan. Men jag hade PC innan Mac också, så jag vet hur PC fungerar. Men min Mac var så fullproppad och den var i stort sett helt slut. Jag har haft den i över 6 år sedan jag började med YouTube. Det var dags att uppgradera nu, speciellt när man ska göra det så pass seriöst som jag vill göra det. Vilket jag kommer kunna göra nu, för nu har jag en ny dator. Köpt 3 nya skärmar och jag har, det är så sjukt nice, jag är så jävla gassed. Och det kommer komma jättemånga videos här efter. Men det var som så här, jag har videon förredigerad på Macen. Men det var något fel med mitt redigeringsprogram, den ville inte exportera. Den ville inte rendera videon, den ville inte exportera videon. Det stod att jag var tvungen att återimportera filerna och det försökte jag göra, men ingenting hände. Programmet var helt fucked. Men nu kan jag göra det, nu har jag snabb, bra, fräsch dator. En helt ny setup, så att det är nice. Och som sagt, prenumererar ni inte på min andra kanal så gör det nu, för jag kommer kunna leda in Fortnite-videos som jag sett att alla ni vill att jag ska spela in. Samt så har jag min merch, köp min merch om ni inte redan har det, eller om ni vill ha den. Så kommer också ha en länk där nere i beskrivningen till det. Men idag, visst ja, nu kommer jag till de tråkiga nyheterna. Som sagt, jag hade redan spelat in episode 2, jag har den färdigredigerad, men som sagt, jag kunde inte rendera videon. Och med andra ord så har jag alltså spelat 2 matcher som inte ni har sett. Och det var som sagt att jag ändrade svårighetsgraden till pro, för vi körde på normal i episode 1. Så det var väldigt mycket svårare. Och istället för att göra om gubben så tycker jag att vi bara kör, för att det blir smidigast att göra det så. Men i alla fall, det som jag spelar in men som inte ni får se. Det blir alltså en vinst och en förlust på pro. Så vi har nu alltså ett rekord på 3 vinster och en förlust. Vilket är väldigt tråkigt, men det finns inte mycket mer att göra. Vi kommer köra, sätta igång dir och ja, prenumerera på min andra kanal. Där kommer vi ladda upp ofta, så gör det. Men i alla fall, nu är vi då alltså i full gång här. Och det var också som så här att vi fick vårt UFC-kontrakt typ. Vi körde vår första match i UFC. Och vi förlorade den. Så våran debut har vi alltså förlorat. Som ni kan se, 3 vinster, en lika har vi. Men vi kommer att simulera och se vad fasen som händer. Vi har ett nytt fight-offer här. Ska vi se vem det är från. Hoppas han är sämst. För nu kör vi på pro som möjligt, så det kommer bli sjukt mycket svårare. 11-5 är hans rekord. 10... 11-5 är sämsta rekordet. Så att vi möter han. Och vi får alltså mer cash nu när vi möter våra spelare, eftersom att vi har skrivit på ett kontrakt. Vi har $19,000. Så att det blir snart dags för nytt gym. Nej visst fan, jag har köpt ett nytt gym. Det gjorde jag ju när inte ni så på. Så att nu kan vi träna och lära oss andra sparkar och sånt. Men det vi kommer göra nu är att vi kommer ta 3 veckors träning. Och ja, och jag tycker att vi gör som så att vi simulerar när vi tränar. För att jag tror inte ni kommer tycka det är intressant. Så vi då hädanefter kan spela mer matcher, för jag tror det är det ni vill se. Så att vi simulerar. Och som ni ser, om detta är första veckan, vi är ändå rätt stabil. Det är grappling vi behöver bli bättre på. Vi har alltså 72 strike, stamina 72 och health 72. Så att det är bara att träna vidare. Nu är vi alltså på sista veckan här, när vi är 82% fit nu. Och jag får ett svar: I know you're new, but you should probably actually try to win. Ja, det är precis vad som kommer hända. Så att håll du flabben. Okej, vi är 87% fit och nu är det alltså dags för match. Så nu kör vi. Dags för fight. Nu ska han få storstryk, så att det blir nice. Och vi kör med det gula kitet, för att vi reppar Sveriges färger. Så det är nice. Got your back, Ulle, let's do this. Yeah. Oh fan att vi ska göra detta. Kom igen nu. Okej, det är dags. Det är alltså sämst fight type inför matchen. Men, och vi kör på pro nu, om jag inte redan sa det. Jag tror jag sa det. Men nu ska vi se här. 3 år äldre. Han är längre. Han väger lite mer och har bättre reach. Så att ja, vi får se. Det är dessutom på pro också. Detta kan bli sjukt svårt. Men jag vill inte förlora 2 fighter i rad nu. Så att nu kör vi. Kom igen nu. Nu ska vi se här. Det, som ni ser. Nu börjar batteriet ta slut också här. Då fick vi in en bra spark. Ska vi se om vi kan...
fan var en back, ja. Så jävla nära. Och jag, ni, och ni ser bara skillnad, hur stor skillnad det är mellan normal, som vi då alltså körde i förra episoden, och på pro. Detta är sjukt svårt. Fångar vi en spark, och de är då alltså väldigt mycket mer offensiva nu än vad de är innan. Snygg block där. Detta är så svårt. Jag vill få till en spark. De är så jävla bra på att försvara, det är det som är det sorgliga. Kom igen nu vill jag landa lite slag på han. Ja, bra. Kom då, kom då. Åh, jag tror han ska sparka mig på magen. Fånga hans spark, men det gick inte. Kom då. Ska se om vi kan få in lite. Se om vi spark mot huvudet nu. Magen får det bli. Funkar bra då också. Ja, det. Bra. Få in en spark mot huvudet. Han är så jävla snabb. Jag hatar redan det. Grejen är, min specialitet är ju typ att sparka dem. Speciellt mot huvudet, och det är så jävla effektivt. Men det blir kanske lite långtråkigt att kolla på om man bara sparkar hela tiden mot huvudet. Alltså han är, detta är så jävla svårt. Det blir kanske till att vi får ändra ner till normal. Om det ska bara gå ut för. Bra! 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 Fan! Vi fick ner honom. Fick en takedown. Backa, backa, backa. Bra. Bra spark. Ska vi se. Oh, ville fånga hans spark där, men gick inte så bra. Vi får se om de försvarar lite här. De försvarar huvudet. Jag försvarar ju huvudet. Nu han... Vi vill få han mot sargen. Bra. En spark mot huvudet. Vi har inte träffat han med en spark en enda gång i huvudet. Vilket vi vill. Bra spark. Nära där. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Oh. Bra. Oh, vilken jädra... Vilken jädra... Vad heter det? Bra spark. Han undvek den sparken väldigt snyggt. 8 sekunder. Nu ska jag få in en spark här. Fan! Okej, första ronden. Jag vet inte. Jag fick ner honom en gång däremot. Men han har varit mycket mer offensiv än vad jag har varit. Men jag tror ändå vi vann den. Vi fick en... Vi fick ner honom en gång. Så att det var nice. Ska vi se, han sparkar han. Oh, hur fan är det där möjligt? Testa en gång till. Ja, han är för duktig. Det blir mycket svårare med pro, alltså det blir helt annat. Åh, oh, jag trodde han skulle sparka mig mot magen. Då försvarar jag magen. Så nu ska jag landa lite kombos på honom. Kom här. Bra. Som vi ser, han undviker mina slag så jävla enkelt. Bra försvarat. Kom igen nu. Oh. Ah, nu är jag helt ösylar. Bra. Spark. Undviker han givetvis. Nu ska vi jävlar klira honom. Bra. Bra. Så jävla svårt. Kom då. Bra. Ja, det är lite sorgligt. Det är lite tråkigt där det ju. Inte så jävla roligt alltså. Inte en enda jävla spark har vi landat alltså. Nu då. Oh, nära där. Kom igen, vi testar en spark till här nu. Bra spark. Bra! Testar. Sparka mot benet. Försvarar han bra. Skulle vi fångat hans ben. Bra. Nära igen, backar vi lite. Jag är trött. Ska vi se. Bra där. Man blir så jävla... Försvaret är så jävla bra.
Ja, detta kan bli svårt. Oh, ho, ho. Nästan. Nu, spark. Bra! Ja då, kom igen, detta har vi, detta har vi. Nej! Vilket svin. Det var så jävla nära. Kom igen. Nej, inte något sånt där. Aj, nu kommer dessa. Vi kan ha förlorat. Fy fan vad trådigt. Ja, han är ju sämst på det dock. Ja, han lyckades med första. Ja, detta ska detta bli en förlust så är det ju så jävla tråkigt. Kom ut! Ja då, vi kommer fan ut! Vi kom fan ut. Fy fan, det där var nära. Jag lovar, en sekund till där, eller två, så hade vi förlorat. Nej. Fan alltså. Ja, men det var bra. Jag tror vi vann den också, om jag ska vara helt ärlig. Han får in många slag på mig, men... Och det där var så nära att vi förlorade. Det var 2 sekunder ifrån en förlust. Ah, ja. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Nu ska vi se till att få till någon. Nära. Se om vi kan. Åh, herregud. Åh, nu får vi stryk. Bra. Kom. Kom. Bra spark. Bra. Oh, det är så nära. Skulle vi fånga hans spark? Precis när jag ska attackera så gör ju han det. Fan vad tråkigt. Nu, spark. Bra. En spark till. Bra spark. Kom igen. Vi tar ju smällar alltså. Detta kan sluta hur som helst. Jag känns som en lika på något jävla vänster alltså. Bra spark. Åh, jävlar vilket slag. Och där får han in 2 riktiga jävla dunderslag alltså. Där ja! Åh, så får vi in ledaren smäll. Upp, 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 upp. Nu är vi trötta. Ni ser alla på stämningen och har min gubbe rör sig. Han är inte lika alert. Kom igen. Oh, nästan. Åh, jag är knockad. Fan vad tråkigt. Åh, grejen är den. Direkt. Alltså nu blir ju rekordet skit. Men vi får komma tillbaka. Alltså, så är det ju bara. Ja, det är tråkigt som fan. Kolla, titta här. Vi hade ju landat våran spark också, det är det som är. Hade vi varit lite piggare och haft mer stamina och inte fått så många smällar mot huvudet så hade han blivit knockad på den också. Så att det var liksom 50% vem som skulle vinna där. Aja, fy fan vad tradigt, men jag tycker nästan att vi får gå ner på normal igen för pro är så jävla svårt. Nu har vi 2 förluster på raken här och det är inte roligt alls, så att det är vad vi får göra. Och nu förlorar vi ju jättemånga följare. Nu har vi 10 följare totalt, men så är det. Men vi får gå ner på normal igen. Normal svårighetsgrad. Så att vi gör det, vi spelar en match till. Då får vi gå här till gameplay settings. Och så får vi köra på normal. För det går inte att köra på pro. Det är för svårt just nu, speciellt i början. Så att det är möjligtvis att vi klirrar det sen när vi blir bättre då. Men det är så jävla tråkigt att vi nu har 3 vinster. 2 förluster, det är så jävla tråkigt. Så vi får se till att inte förlora fler matcher nu. Nu kör vi dessutom på normal så att det är nice. Vi kör mot honom. Och så simulerar vi, så kör vi igen och då vinner vi. Okej, okay, vi kör att vi får spara lite för att spara. Vi kör på spar för att då behöver vi stort sett bara försvara och slå lite hooks och sånt. Så gainar vi väldigt mycket fitness. Så att det är vad vi gör. Och så där, då är vi alltså 100% fit och nu är det alltså dags för match. Så att ja, nu ska det bli vinst. Vi måste vinna, förlorar vi denna så är det inte kul. Men jag känner som så här, vi har 60 poäng kvar i och för sig.
Men sen å andra sidan så tror jag nog att det blir ändå intressant att vi har börjat dåligt på denna karriären. Eller på denna resan snarare. Jag har sagt till er, vi ska bli legend, vi ska bli the GOAT. Alltså bäst genom, den bästa genom alla tider inom UFC. Och jag lägger inte av med dessa videos förrän vi är det. Så att, så enkelt är det bara. Vi repar svensk kit, gula färger och så kör vi vår andra match. Kom igen nu, då ska vi se här. 5 år äldre, han är längre, han väger mer och vi har samma reach. Så att nu kör vi. Nu kör vi alltså på normal, så att nu lär det vara mycket enklare. Bra. Ja, då får ingen smälla. Bra, spark. En gång till. Bra. Sen mot benet. Han blockar den. Utsidan då. Bra. Bra där igen. Ska vi se. Åh jävlar vilka slag. Åh. Men vad fan, han gör ju ingenting. Spark mot huvudet nu och han är ute. Så. Benet. Han tog den. Bra. Åh, vi skulle fångat hans spark. Gjorde vi inte. Huvudet. Gör vi det igen, andra sidan? Nej, vill inte. Vad fan, jag kan ju bara stå och mata i. Sen en spark mot huvudet, ja men. Utsidan. Insidan. Ja, han blockar den också. Okej, kom igen. Kom igen. Och som ni alla ser nu så är det ju lite mindre, lite sämre kvalitet just när det gäller redigeringen. För att jag känner som sagt, jag ska testa på och lägga upp så mycket som jag bara kan. Istället för att då ladda upp typ så att 2-3 videos i veckan som jag gjorde innan. Åh, den där var inte nice. Så vi får se. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om mest. För jag testar på detta nu ett tag. Och jag kommer ladda upp på andra kanalen, men jag vill ändå få ett par subs där innan vi börjar göra det, för det känns lite onödigt att få vi in ett par smällar här. En gång till. Han är ute nu för fan. Titta nu. Nej. Uff. För jag vill ändå ha några subs där innan vi börjar lägga upp, för det känns lite onödigt att lägga upp videos som ingen kollar på. I sådana fall kan jag gärna lägga upp dem på min huvudkanal. Alltså han lär ju vara ute snart, han har inte en chans. Min gubbe vill inte sparka högt heller. Han är ju där nu. Han vill bara sparka. Uff, fick in en bra spark. Andra sidan nu. Okej, okay. Så vi köpte honom första ronden, hade inte en jävla chans, den där vann vi överlägset. Så att det är nice. Nu kör vi nästa runda och vi får knockout i nästa runda också, så att det är nice. Så det är jättetrevligt, nu bara vi dör och vi har en spark, oh jävlar. Ja men, killen vill inte göra någonting. Spark, bra. Spark mot magen. Bra där. Spark innersidan, bra. Som jävlar vi. Bra. Spark mot huvudet. Bra. Spark mot magen. Bra. Spark mot magen igen. Benet. Innerbenet. Ja, han blockar dem. Han är duktig på det. Detta är ju. Uff. Bra, han är ute nu alltså, det är ju bara så, jag är där, ja, nu är han där. Ja, han är ju ute nu ju för fan. Kan inte bara ett slag till mot, ja, för. Bröt ju fan, bryter ju nästan benet på honom, testar en gång till. Nej. Uff, vi måste akta våra ben också.
Trötta, vi trötta benet. Bra. Bra. Magen. Magen. Den uppercutten. Ja, det är lite tråkigt. Jag vet inte fan, det är vår gubbe som är alldeles oduglig. Aj, aj, aj. Nu kan vi inte sparka flera gånger för då bryter vi själva benet. Han är duktig på att försvara där nere. Markar jag. Där ja. Ja, nu är han nere ju. Ja, men det är så tråkigt. Kolla den här. Han stod den. Backa. Och sen slår vi till. Där ja. En gång till. Jajamän, där har vi den. Fan vad gud. Två stycken sparkar. Han skulle precis gå ner och försöka göra en submission på mig eller någonting. Bara få ner mig. Men vi vann den och... jag får ta be om ursäkt för att jag inte laddat upp varje dag, även fast jag har velat det. Och samt att det har gått lite trögt nu i början på karriären. Och jag vet inte, denna videon kanske inte var det absolut roligaste att kolla på, men jag var tvungen att få upp videon. Nästa episod kommer imorgon och då kommer det bli mycket, mycket roligare. Så att det ser fram emot. Tumma gärna upp videon om ni vill se mer. Och så kommer jag strax att lägga upp på andra kanalen. Så att ni får ha det grymt. Glöm inte att prenumerera och gilla. Så syns vi som vanligt i nästa video. Ha det gud. Infant, hold up.